Idag har Birgit och Gunnar bjudit hem familjen Runesson på julbord. Åh, det kommer de! Kan du hålla här och filma? Här. Ja, bra. Så. Då kör vi. Varsågod. Tack. Pappa, nu får inte ni en bit till. Då blir det filmkväll! Vill du göra en TikTok med mig? Jag skulle bli superkändis. Nej, men jag vill ha godis. Medan du får en klubba. Okej. Okay. Yay! Motorcyklar och traktorer, eller vad säger ni? Nej, jag tycker vi kollar på det här. Boris gifter sig. Nej. Ölens historia. Transformers. Nej, Boris gifter sig för det. Traktor och motorcyklar. Transformers. Ölens historia. Vi har ju denna på kasset. Det blir ju bra. Kasset. Manne, vad fan gör du här? Jag håller med. Det hade varit bättre om jag var gift.